Det här är inget bra, mina vänner. Han har skickat. Han har skickat nya meddelanden på vad vi ska göra för någonting. Vi måste kolla på den. Spelmästaren har alltså skickat en ny utmaning som vi två måste klara tillsammans. Men så kolla på den här. Kolla in här nu. Välkommen till utmaning nummer 2. I den här utmaningen ska du och Yumi utmana mig på en obby i Roblox. Ni har 10 minuter på er att klara av hela obbyn. Gör ni det får ni nästa ledtråd av totalt 8. Lycka till! Nej! Miss Center Thomas alldeles nya julmerch. Perfekt att önska sig i julklapp eller ge bort till någon annan. Thomas nya julmerch finns att köpa på tomemerch.se. Så vi måste alltså klara av den här obben nu, Yumi. Hur ska det gå till egentligen? För att du konkurrerar. Jag har ingen aning. Du som är... Du är inte världens bästa på obbis. Det är inte jag heller för den delen. Jag blev ganska dålig på senare tiden. Men vi gör vårt bästa. Okej, okay. All right. Sådär. Vi ska alltså hoppa över de här små rackarna, tror jag. Wow, okej, så här ska vi alltså köra någon form utav the floor. Man får inte nöda marken liksom. Okej, där borde vi kunna greja. Vänta, är det hitåt vi ska? Yes, okej, vi ska in i det där rummet. All right. Wow, det är någon efter dig, Yumi. Vem är det där? Är det någon du känner eller? Nej, okej, han har massa ballonger på sig. Alla personer som har ballonger på sig är vänliga. Kan jag få en ballong eller? Hej, vänta, kan jag få en ballong? Wow, okej, jag fanns säker på att ramla ner och död här. Vilken tur att vi inte gjorde det. Okej, så enligt den här obben så ska vi åka iväg och leta efter en kalkon. De här två personerna ska alltså göra en kalkon till middag. Men vi har alltså ingen kalkon hemma. Så vår uppgift ju med det är att du och jag ska åka iväg och hämta en kalkon, okej? Ja, på matvarubutiken märker det som. Okej, vi går hitåt. Eller går och går är fel ord. Vi hoppar hitåt. Okej, vi ska akta oss för trafiken. Det är galet mycket trafik idag. Vänta, är det snabbt man springer fort på? Nej, inte. Wow, jo, okej. Åh, oh, ja, nice. Wow, okej, vi hoppar högt. Vi hoppar lågt, vi hoppar överallt. Vi hoppar ingenstans. Jag vet inte vart vi är, men vi går väl hit. Vart ska vi härnäst? Tomer, det var väldigt mycket trafik här. Ja, jag vet, ja, exakt, men alla bilar står still. Så jag fattar liksom ingenting riktigt vad som försiggår här. Vänta en sekund här nu. Dör man om man hoppar ner på den här marken? Vi ska kolla här. Nej, det var... Jo, det gjorde man! Tommy, skynda dig nu! Vi måste få tag på en kalkon. Och det är illa kvick. Jag vet, den där kalkonen väntar på oss just nu. Och hej, och fast jag vill inte att de ska äta upp kalkonen. Det är jättetaskigt ju. Wow, okej, okay. Vi ska se här. Nu ska vi hoppa på de här träden. Jag är lite dum om jag ramlar ner nu. Men ju mer ramlade du ner. Jorden var ingen bra att stå på. Okej, okay. Så vi är nu alltså inne i... Vi har kommit fram till... våran affär där vi ska köpa kalkonen. Så vi ska se, var kan kalkonen finnas någonstans, mina vänner? Ser ni den? Kalkonen? Hallå? Så medan vi väntar på att Yumi ska komma in i det här rummet så vill jag bara säga det. Om ni inte har gjort det, gå in på tomemerch.se och kolla in min nya julmerch. Helt fantastisk! Nu kidnappar jag den riktiga Yumi och ersätter henne med robot Yumi. Och jag vet inte, du har tagit jätte... Wow, Yumi? Va? Vänta bara, hur hann du komma dit? Va? Yumi? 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 Okej, hon svarar inte. Men all right, är hon ens inne i spelet? Jag vet inte riktigt. Hon står ju bara still just nu. Nej, okej, okay, hon är med oss. Nice doodle. Vi gör så här, då drar vi vidare. Jag antar att Yumi har fått något problem med sin mic eller någonting. Som det verkar som. Så vi kör väl på här. Hon får väl klara sig ändå utan sin röst. Jag tror faktiskt att tillsammans kan vi ändå klara det här, mina vänner. Trots att Yumi inte kan prata med oss just nu. Whoopsie daisy. Om ni vill skulle kunna gå in på hennes kanal också och skriva: Yumi, sätt på din mic för Tommy hör inte vad du säger. Wow, rackars banan. Vem är det här? Tjenare grabben. Står du där och drar lite sköna moves eller? Jag skulle också kunna dra några moves. Ska jag ställa mig på ditt huvud här? Alltså det här känns så konstigt ut. Yumi, vart är du någonstans? Okej, hur kommer det här? Nice doodle. Du har fortfarande ingen... Yumi, här är vi. Hej. Ja, snyggt. Yumi verkar så konstig just nu. Okej, vi går väl in i nästa område får vi se. Okej, där har vi faktiskt en kalkon. Men den lever ju. Vi antar att vi inte ska ha en levande kalkon. Eller ska vi ha det? Högst oklart om du frågar... Wow, vad är det här för någonting? Okej.
Det här verkar jätteknasigt. Jag tror vi ska upp hit, Yumi. Åh, vi är snart ut. Vänta nu, varför ska... Oh, kalkonen har rymt. Kalkonen är inte längre inne i butiken. Vi ska alltså springa och leta efter kalkonen ute i naturen här. Jag tycker lite synd om kalkonen just nu att vi håller på att springa efter den på det där viset. Wow, det är en massa ekollon och grejer här. Hoppele, hoppele. Okej, det är det man ska göra. För att undvika de här ekollon ska man hoppa. Det är nästan bästa taktiken. Ser du det? Det undviker man den. Okej, så det verkar som att den enda vägen vi kan gå just nu är ner. Ner för klakorna. Yumi, jag vet att du inte kan prata med mig just nu, men... Okej, vi åker ner. Woo! Och där kommer Yumi. Nej! Yumi! Okej, vi ska se. Kan vi stoppa den nästa gång hon kommer ner här? Vi ska se här. Vi ska ha värsta väggen här. Yumi, jag stoppar dig. Vilken noob. Hon ramlar ner igen. Kolla, ska vi se här om Yumi ramlar ner ytterligare en gång. Hon glider ner. Okej, hon klarar sig. Fantastiskt. Dull. Okej, nu är det massa läskiga grejer här. Vi ska försöka hoppa på de här pelarna utan att ramla ner i gigamojan. Jag är död, jag är död, jag är så död. Just nu ligger Yumi före mig, vilket inte gör någonting. Jag ska kolla in allt det här gröna gigamojan. Det är riktigt äckligt. Jag antar att om man nuddar det så dör man. Okej, Yumi, skulle du kunna göra så här? Om du stannar nu, skulle vi kunna göra en grej? Okej. Kan inte du nudda med lilltån i det här gröna? Okej, okay, jag skulle gärna vilja se dig när du gör det. Okej, okay, kan du våga göra det? Vågar det? Vågar det? Kolla, vad händer då tror ni? Kommer du dö? Kommer du överleva? Så mina vänner, kom ihåg det. Ser ni en grön gigamoja som ser farligt ut, så är det förmodligen farligt. Vi ska gå in i en av de här. Jag dog. Det är förmodligen den här vi ska gå in i. Och sen är det mitten. Oh, och sen är det vänster. Nej! Wow, okej, okay, Yumi, nu är väldigt, väldigt tyst här. Ser ni, vi är inne i någon form av labyrint? Eller, vart kommer vi någonstans? Jag vet inte riktigt, är det hit vi ska? Det är wow, vad är det där för någonting? Det är en mask, eller what? Vad är det där? Okej, okay. Yumi, jag vill säga, jag vet inte vart vi ska. Få inte panik nu. Få inte panik, Yumi. Okej, vad den gör, få inte panik. Ja, som sagt, man ska inte få panik. Okej, okay, jag bara visar hur man inte skulle göra. Okej, vi kommer upp nu igen. Alltså, gör vi allt det här för att hitta en kalkon? Det verkar så... Nej, vad är det här för någonting? Så, det här röret tog oss upp till motorvägen. Och nu måste vi alltså ta oss förbi all den här oljan som har spillts ut. Vilket är väldigt, väldigt dåligt för miljön. Okej, vi ska hoppa in en bil här. Vänta, Yumi kör. Hon börjar bara köra. Bye bye, Yumi. Jag tar nästa bil. Åh nej, vad händer med Yumi? Burn, burn. Alltså, kolla in det här. Är jag inte världens bästa på att köra bil? Vänta, vad händer om man nuddar en bil? Dör man då? Nej, det gör man nog inte. Okej, jag vet inte hur det gick med Yumi. Hon råkar ju eliminera sig själv. Hon är nog där bakom någonstans kanske. Eller så är hon framför oss. Jag vet inte riktigt, det är svårt att säga. Men vi kör framåt i alla fall. Jag gillar han som har snålskjuts på min bil. Det är lite galet. Det är väldigt galet. Wow! Okej, vi kör neråt här. Mot tunneln. Kanske ligger den här kalkonen där och väntar på oss. Jag vet inte riktigt. Här kommer Yumi. Yumi, Yumi, Yumi. Stäng kärtjumpan. Nu gör vi så här, nu går vi in i den här stora tunneln. Okej, okay. All right, vi ska in i en liten... Okej, okay, det är en gård här med massa miner. Okej, okay. Vart ska vi då? Så vi ska vara efter den där killen kanske. Japp, yep, det verkar så vi ska hitåt. Bom, bilibom, bilibom. Åh, det här vattnet ser helt underbart ut. Men okej, okay, vi ska inte ramla ner i vattnet. Jag tycker vattnet ser jättehärligt ut. Och jag skulle jättegärna vilja hoppa i det här och simma en stund och svalka mig. Men det verkar som att man dör om man nuddar det, vilket är väldigt dumt. Okej, okay, okej, okay, vi ska se här. Vi är... Yes, vi lyckades klara det. Vi har nu räddat kalkonen. Eller om vi inte har räddat kalkonen, vi kanske har ätit upp den. Jag blir så glad, Yumi, att jag vill ge dig en stor fläskig kyss. Tommy! Kyss henne inte! Du är så lättlurad, Tommy! Du har hela tiden spelat med fake Yumi! Jag kommer att kidnappa henne nu! What? Vänta, vad? Yumi, vad gör du där? Men vänta lite grann, om det där är riktiga Yumi, vem är då det här som jag höll på att kyss? Åh nej, det är robot Yumi! Men eftersom att du klarade av dagens uppdrag så kommer du få den andra ledtråden av 8 möjliga. Ledtråden är bokstaven B. Hallå? Om Yumi har blivit kidnappad i spelet, är Yumi då kvar inne på hennes kontor på riktigt då? Vi måste gå och kolla, hörni. Yumi? Vänta en sekund, herre. All right, mina vänner, jag har ingen aning vad som försiggår just nu. Ja, om ni vill... Vad tusan var det där?
Det är helt seriöst en docka som är i den där stolen. Det är absolut inte jag som har satt dit den för den här videon för att det ska vara lite mer spännande. Den här dockan sitter där av någon anledning. Den har en lapp på hand. Okej, den håller en lapp. Vänta, vi går fan och kollar. Det här. Oh. Okej. Välkommen till nästa utmaning. Rackar från honom, mina vänner. Ta och trumma upp den här videon. Och ta och hitta på något skoj nu också. För imorgon eller övermorgon fortsätter vi den här konstiga utmaningen. Jumi är borta, pannan är borta. Vi har fortfarande massa ledtrådar vi måste få reda på. Hur vi ska få... Ja! Vi ses nästa video! Hej då!